Den ryska styrkelyftaren Oksana Korsileva, också känd som Sibiriens starkaste kvinna, är van vid att visa upp sin styrka på både det ena och det andra sättet. Men det kanske inte tillhör vanligheterna att hon prövar sin muskelkraft på personer i trafiken, vilket dock var fallet på en parkeringsplats i den ryska staden Irkutsk. Bilderna kommer från rysk tv och visar när Korsileva tappade humöret fullständigt efter att en bilist sladdat runt på parkeringen utanför en galleria och stannat precis framför Korsilevas bil. Den ryska styrkelyftaren svarade med att helt enkelt lyfta ur föraren ur bilen och placerade honom i bakluckan på hennes bil. Den skräckslagna och bortburna föraren har senare sagt till rysk media att han inte vågade göra motstånd när han såg vem som lyfte ur honom ur bilen. Och Korsileva säger att hon inte använde onödigt våld och att hon senare släppte av sin passagerare efter bara 100 meters bilfärd. I detta moment, kto za rulem Nouta, a jechala na njom znamenita irkutskaya silachka Oksana Korsileva. Выходку городского гонщика она стерпеть не смогла. Реакция девушки, не так давно двигавшей на своих плечах два трамвая, не заставила себя ждать. Что случилось? Алло, Парковаться надо учиться. Так, а что?